Lektion 1. Att fira små triumfer. God kväll, Anna. Hur firar du små framgångar? God kväll, John. Jag firar dem med tacksamhet. Hur är det med dig? Jag belönar mig ofta med en favoritgodis. Det känns speciellt. Det är en utmärkt idé. Lite njutning kan vara motiverande. Ja, det påminner mig om att varje steg räknas, oavsett hur litet det är. Jag håller med. Små segrar bygger momentum för större mål. Hur uppmärksammar du dina prestationer? Jag för dagbok. Att skriva om dem får dem att kännas verkliga. Det låter givande. Granskar du dina inlägg ofta? Ja, jag tycker om att reflektera över mina framsteg. Det inspirerar mig att fortsätta. Jag gillar att dela mina prestationer med vänner. Deras stöd är upplyftande. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att dela kan förstärka glädjen. Har du någonsin organiserat ett litet firande för en prestation? Det har jag. Jag var värd för en middag med nära vänner. Vi firade tillsammans. Det är underbart. Att fira i sällskap kan förhöja upplevelsen. Det gör det verkligen. Skratt och glädje smittar av sig vid sådana evenemang. Vilka aktiviteter inkluderar ni i era firanden? Jag brukar förbereda ett roligt spel eller en skål. Det ökar spänningen. Det låter härligt. Spel kan skapa minnen som består. Jag håller med. Det gör tillfället mer engagerande för alla inblandade. Hur påverkar kulturella bakgrunder feststilar? Kulturer varierar avsevärt i sina traditioner. Varje högtid har en unik betydelse. Det är en avgörande punkt. Jag uppskattar att lära mig om olika seder. Att fira små prestationer kan ena människor, oavsett kultur. Ja. Att dela personliga framgångar främjar kontakt och förståelse. Vilka andra sätt firar folk? Vissa föredrar tyst reflektion framför offentliga utställningar. Det är sant. Alla har sin favoritmetod för att fira. Tycker du att det är nödvändigt att fira varje prestation? Jag tror att det är viktigt att uppmärksamma framsteg, oavsett hur små de är. Det uppmuntrar en positiv inställning. Det motiverar en att sträva vidare. Hur har firandet format din syn på framgång? Firanden påminner mig om att framgång är en resa, inte bara en destination. Jag älskar det perspektivet. Det odlar tålamod och uthållighet. Har du någonsin känt dig ovärdig att fira en prestation? Ibland känner jag så. Då påminner jag mig själv om att alla framsteg är giltiga. Det är en viktig insikt. Varje steg förtjänar erkännande. Hur kan man övervinna känslor av otillräcklighet inför firanden? Man kan öva självmedkänsla. Att inse sitt eget värde är avgörande. Ja, det kan vara utmanande, men i slutändan är det givande.
Vilka råd skulle du ge någon som är tveksam till att fira sina prestationer? Jag skulle föreslå att man börjar i liten skala. Att erkänna en liten seger kan utlösa förändring. Det är ett utmärkt råd, Anna. Små steg leder till större framsteg. På vilka sätt kan människor göra sina fester mer meningsfulla? Att personifiera firandet kan öka dess betydelse. Personliga detaljer gör evenemanget minnesvärt. Ja, varje individs resa är unik, och firandet bör återspegla det. Vad skulle du vilja fira härnäst? Jag ser fram emot att fira att ett projekt är slutfört. Det har varit hårt arbete. Grattis på förhand, John. Det kommer att förtjäna ett storslaget firande. Tack, Anna. Jag uppskattar din uppmuntran. Det betyder mycket. Det är viktigt att fira tillsammans. Vi kan lyfta varandras humör. Ja, vi måste komma ihåg att varje prestation, stor som liten, förtjänar erkännande. Lektion 2. Modetrender och preferenser. God kväll, Anna. Vad tycker du om aktuella modetrender? God kväll, John. Jag har blandade känslor om dem. Vissa trender är tilltalande, medan andra är tveksamma. Det är intressant. Vilka trender tycker du är tilltalande? Jag uppskattar återuppkomsten av vintagestilar. De ger nostalgi och charm. Vintagestilar har en tidlös kvalitet. Hur är det med trenden med överdimensionerade kläder? Jag tycker att överdimensionerade kläder är bekväma men inte alltid smickrande. Många tycker om den avslappnade passformen. Har du provat den själv? Jag har provat det. Jag kände mig bekväm, men jag var osäker på hur det skulle se ut överlag. Ibland kan bekvämlighet segra över stil. Vad tycker du om djärva färger? Jag älskar starka färger. De kan uttrycka personlighet och kreativitet. Jag håller med. Ljusa nyanser kan göra en betydande skillnad. Hur är det med djurmönster? Djurtryck kan vara snygga, men de kan också vara överväldigande. Det är en giltig poäng. Måttlighet är nyckeln med djärva mönster. Precis. Ett enkelt plagg räcker ofta. Hur är det med trenden med hållbart moden? Stödjer du den? Jag stöder helhjärtat hållbart moden. Det är livsviktigt för vår miljö. Jag beundrar din hållning. Den främjar ansvarsfull konsumtion. Ja, vi måste vara medvetna om våra val. Moden kan vara både trendigt och etiskt. Finns det några trender du starkt ogillar? Jag ogillar trender som prioriterar utseende framför bekvämlighet. Komfort är viktigt, särskilt vid dagligt bruk. Ja, livet är för kort för att vara obekväm i kläder. Det är en underbar filosofi. Vad tycker du om snabbmode? Jag är kritisk till det. Det uppmuntrar till slöseri och undergräver kvaliteten. Många delar din oro. Konsekvenserna av snabbmode är betydande. Ja,
Konsumenterna måste informeras. Hållbara val behöver främjas. Hur kan modemärken uppmuntra hållbarhet? Varumärken kan prioritera miljövänliga material och etisk produktion. Det skulle locka mer medvetna konsumenter. Vilka trender hoppas du se i framtiden? Jag hoppas på mer inkluderande storlekar och en mångsidig representation inom moden. Det är en avgörande fråga. Alla förtjänar att känna sig representerade. Absolut. Moden borde hylla alla kroppstyper och bakgrunder. Hur är det med teknologi inom moden? Ser du det som en positiv utveckling? Teknologi kan förbättra moden, men den bör inte överskugga kreativiteten. Väl sagt. Innovation har sin plats, men tradition är också viktig. Moden frodas på en blandning av gammalt och nytt, eller hur? Ja, det skapar en unik berättelse. Vilka moderåd skulle du dela med dig av? Jag skulle rekommendera att bära det som får en att känna sig självsäker. Självförtroende är verkligen det bästa tillbehöret. Den förvandlar verkligen vilken outfit som helst. Vilken är din favoritstil? Jag föredrar klassiska stilar. De är mångsidiga och går aldrig ur modet. Det är smart. Tidlösa plagg kan stylas på många sätt. Tror du att trenderna återkommer efter några år? Moden återanvänder ofta trender. Det som en gång var gammalt kan bli nytt igen. Det är helt sant. Det skapar en känsla av kontinuitet inom modet. Ja, och det hjälper individer att uttrycka sina unika stilar över tid. Moden kommer alltid att vara en konstform i utveckling, eller hur? Ja, John. Varje individ bidrar med sin egen prägel på duken. Tack för detta givande samtal, Anna. Jag ser fram emot att diskutera fler trender i framtiden. Lektion 3. Planeringsdilemmat. God morgon, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God morgon, John. Jag mår jättebra, tack. Hur är det med dig? Jag mår faktiskt ganska bra. Jag har funderat på planerare på sistone. Det är intressant. Menar du digitala eller fysiska planerare? Jag syftar på båda. Varje typ har sina unika fördelar och nackdelar. Det är sant. Jag föredrar att använda en fysisk planerare. Det känns mer personligt. Jag förstår ditt perspektiv. Att skriva ner saker kan hjälpa till att komma ihåg saker. Precis. Det är något tillfredsställande med penna och papper. Jag ser också värdet i digitala planerare. De erbjuder bekvämlighet och tillgänglighet. Sant. Man kan komma åt en digital kalender var som helst med en enhet. Dessutom har digitala planerare ofta påminnelsefunktioner. Det är en betydande fördel. Jag skulle definitivt behöva påminnelser oftare. Tycker du att det är svårt att hålla ordning med en fysisk planerare? Ibland, ja. Jag glömmer ibland att kolla det regelbundet. Jag kan relatera till det. Digitala planerare kan skicka aviseringar för att uppmuntra till användning.
Den funktionen är tilltalande. Men jag uppskattar den taktila upplevelsen av att skriva. Båda metoderna har fördelar. Det beror i slutändan på personlig preferens. Har du någonsin provat att använda båda samtidigt? Jag har inte det, men jag har hört talas om andra som framgångsrikt jonglerar båda. Det låter spännande. Hur skulle man klara av det? Ett alternativ är att använda en fysisk planerare för detaljerade uppgifter och en digital planerare för påminnelser. Den metoden skulle kunna ge det bästa av två världar. Precis. Det möjliggör flexibilitet och noggrannhet. Tror du att fysiska planerare håller på att bli föråldrade? Jag tror att de fortfarande är relevanta. Många uppskattar den traditionella känslan. Jag håller med. Vissa uppgifter kräver en personlig touch som bara en fysisk planerare kan ge. Det är fascinerande hur dessa verktyg utvecklas med tekniken. Kombinationen av båda metoderna skulle verkligen kunna tilltala en bredare publik. Har du sett några trender inom planeringsdesign på sistone? Ja, verkligen. Många anpassar nu sina kalender med klistermärken och färger. Anpassning ger en kreativ aspekt till organisationen. Det gör det verkligen, vilket gör det roligare för användarna. Kanske skulle en online community kunna förbättra upplevelsen ytterligare. Det är en intressant tanke. Ett gemensamt utrymme för idéer och inspiration skulle kunna vara fördelaktigt. Plattformar som forum eller sociala mediegrupper skulle kunna underlätta den kontakten. Jag skulle verkligen uppskatta att delta i en gemenskap av likasinnade planerare. Det skulle kunna främja en känsla av samarbete och gemensam ambition. Det skulle motivera många att hålla sig organiserade och uppnå sina mål. Hur planerar du att anpassa dina planeringsmetoder i framtiden? Jag kan experimentera med en digital kalender samtidigt som jag behåller min fysiska. Ett utmärkt tillvägagångssätt. Du kan hitta en idealisk balans genom att experimentera. Jag ser fram emot att upptäcka vad som fungerar bäst för mig. Det verkar som att vår diskussion har gett värdefulla insikter om planering. Jag håller med, John. Tack för det trevliga samtalet. Tack, Anna. Låt oss fortsätta utforska produktiva vanor i framtiden. Lektion 4. Helgäventyr utan kostnad. God kväll, Anna. Hur har du tillbringat helgen? God kväll, John. Jag hade en härlig dag i den lokala parken. Hur är det med dig? Jag besökte en gratis konstutställning i centrum. Det var verkligen fantastiskt. Det låter härligt. Jag älskar att utforska konst. Vilka typer av konst presenterades? Utställningen visade moderna verk, inklusive målningar och skulpturer. Så intressant. Jag tycker att modern konst är så uttrycksfull. Hade du något favoritverk? Ja, det fanns en stor, färgglad väggmålning som fångade min uppmärksamhet. Den representerade gemenskapsandan. Det låter inspirerande. Konst kan förmedla kraftfulla budskap, eller hur? Absolut. Det kan väcka känslor och väcka tankar. Vilken är din favoritaktivitet på helgen? Jag tycker om att vandra i naturen.
Det är uppfriskande att vara utomhus. Vandring är ett underbart sätt att få kontakt med naturen. Har du någon favoritvandringsled? Ja, det finns en vacker stig nära en flod. Landskapet är hisnande. Det låter förtrollande. Naturen erbjuder en fridfull flykt från vardagen. Ja, verkligen. Jag känner mig ofta mer avslappnad efter att ha tillbringat tid utomhus. Jag håller med. Det är ett bra sätt att rensa sinnet och ladda batterierna. Har du någonsin provat att vandra? Ja, jag var på en vandring förra sommaren. Det var en oförglömlig upplevelse. Vad uppskattade du mest med det? Den fantastiska utsikten från toppen var värd varje steg. Naturen har en förmåga att fängsla oss. Vad tycker du om gruppvandringar? Gruppvandringar kan vara mycket trevliga. De ger också social interaktion. Jag tror att de främjar lagarbete. Vänner kan uppmuntra varandra. Ja, och det skapar minnen som består. Har du vandrat med vänner förut? Jag brukar åka dit med min familj. Det är en fantastisk upplevelse att umgås. Familjeäventyr är speciella. De stärker relationer. Jag håller med. Utomhusaktiviteter skapar ofta de bästa minnena. Vart planerar du att vandra härnäst? Jag funderar på en stig som leder till ett vattenfall. Det kommer att bli ett riktigt äventyr. Det låter fantastiskt. Vattenfall ger vandringar en magisk touch. Ja. Jag siktar på att ta med mig kameran. Att fånga skönheten är viktigt. Fotografi förhöjer upplevelsen. Det låter oss dela minnen. Precis. Har du någonsin delat dina vandringsupplevelser online? Jag har lagt upp bilder på sociala medier. Det inspirerar andra att utforska också. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Att dela med sig uppmuntrar människor att uppskatta naturen. Jag tror att det främjar en känsla av gemenskap bland friluftsentusiaster. Absolut. Många kan upptäcka stigar de inte visste fanns. Tycker du att fler borde ägna sig åt utomhusaktiviteter? Absolut. Det främjar fysisk hälsa och välbefinnande. Dessutom ger det en flykt från teknologin. Naturen är en fantastisk lärare. Bra sagt, John. Naturen påminner oss om att sakta ner och uppskatta livet. Ja, verkligen. Varje helg erbjuder en ny möjlighet till äventyr. Jag ser fram emot att planera fler utomhusaktiviteter. Jag också, Anna. Helger fyllda med natur är de bästa äventyren. Lektion 5. Bemästra disciplinen inom online-shopping. God eftermiddag, Anna. Hur hanterar du dina utgifter? God eftermiddag, John. Jag försöker kontrollera mina utgiftsvanor online. Det är en viktig färdighet att besitta. Hur begränsar man impulsköp? Jag sätter en budget för mig själv innan jag börjar handla. Det håller mig ansvarig. Det är en effektiv strategi. Har du en specifik mängd du håller dig till? Ja,
Jag sätter en månatlig gräns. Jag avsätter endast medel för det allra nödvändigaste. Smart tillvägagångssätt. Undviker du att titta på artiklar under kampanjer? Det gör jag. Rea kan vara frestande och leder ofta till onödiga köp. Det är klokt. Hur hanterar du lockelsen med rabatter? Jag påminner mig själv om att rabatt fortfarande är onödig om jag inte behöver varan. Mycket sant. Ibland köper folk bara för att en vara är på rea. Precis. Jag fokuserar på mina behov snarare än mina önskemål när jag handlar. Vilka verktyg använder du för att minska impulsköp? Jag använder inköpslistor. De vägleder mig i mina inköp och håller mig på rätt spår. Utmärkt val. Listor skapar en känsla av mening när man handlar. Dessutom undviker jag att spara kreditkortsinformation på webbplatser. Det är ett smart drag. Det förhindrar omedelbara köp när frestelsen uppstår. Ja, visst. Jag vidtar ytterligare åtgärder genom att vänta innan jag gör ett köp. Och väntetiden. Hur länge väntar man vanligtvis? Jag väntar ofta 24 timmar. Det ger mig möjlighet att reflektera över varans nödvändighet. Det är en värdefull övning. Det avslöjar ofta om varan verkligen behövs. Jag avslutar även prenumerationen på reklammail. De leder ofta till impulsköp. Det är en jättebra idé. Det minskar de ständiga påminnelserna om reor och kampanjer. Dessutom stänger jag av aviseringar för shoppingappar. Det är väldigt effektivt. Det eliminerar distraktioner och frestelser. Jag märker att distraktioner gör att jag är mer benägen att köpa onödiga saker. Hur är det med sociala medier? Upplever du att de påverkar dina shoppingvanor? Absolut. Jag försöker begränsa min exponering mot reklamtunga plattformar. Det är verkligen klokt att vara medveten om reklamtaktiker. Hur hanterar man grupptryck? Jag påminner mig själv om att allas ekonomiska situation är olika. Jag fokuserar på mina egna mål. Det är ett grundat perspektiv. Det kan vara svårt att förbli opåverkad av andra. Ja, det är viktigt att prioritera mitt ekonomiska välbefinnande. Har du funderat på att dela dina erfarenheter med vänner? Det har jag. Att diskutera det kan hjälpa andra att inse sina utgiftsvanor också. Det skulle kunna skapa en stödjande miljö. Tillsammans skulle människor kunna spara mer. Jag tror det. Att uppmuntra varandra kan skapa positiv förändring. Vilket sista råd skulle du ge någon som kämpar med impulsköp? Jag skulle föreslå att börja med små gränser och gradvis öka dem. Det är ett bra råd, Anna. Små förändringar kan leda till betydande resultat. Jag hoppas att många finner dessa strategier användbara. Jag är säker på att de kommer att göra det. Tack för det givande samtalet, Anna. Tack, John. Det har varit ett nöje att diskutera detta ämne med dig. Det har varit en glädje. Låt oss fortsätta dela med oss av våra insikter i framtiden. Lektion 6. Poddar för nya lyssnare.
God eftermiddag, Anna. Har du lyssnat på några intressanta poddar på sistone? God eftermiddag, John. Ja, jag har utforskat några. Har du några rekommendationer för nybörjare? Absolut. Jag tycker att serial är en utmärkt utgångspunkt. Den är fängslande och välproducerad. Jag har hört talas om den. Den berättar en fängslande historia över flera avsnitt, eller hur? Ja, det gör det. Varje säsong utforskar ett nytt true crime-fall. Den håller dig engagerad. Det låter spännande. Vilken annan podcast skulle du rekommendera? Saker du borde veta är utmärkt. Den täcker en mängd olika ämnen på ett underhållande sätt. Jag älskar att lära mig nya saker. Formatet gör komplexa ämnen lättillgängliga. Precis. Programledarna har en fantastisk kemi, vilket gör det njutbart att lyssna. Finns det några poddar som fokuserar på självförbättring? Ja, The Tim Ferriss Show är ett fantastiskt val. Han intervjuar framgångsrika individer för att avslöja deras strategier. Det låter upplysande. Jag är alltid ivrig att lära mig av andras erfarenheter. En annan podcast är Hur jag byggde detta. Den innehåller entreprenörer som delar med sig av sina berättelser. Jag skulle tycka att det är inspirerande. Att höra om utmaningar kan motivera andra. Det kan det absolut. Framgångshistorier ger ofta värdefulla lärdomar. Vad sägs om fiktiva poddar? Några rekommendationer? Välkommen till Night Vale är unik. Den presenterar fiktiva nyheter från en märklig ökenstad. Det låter fascinerande. Jag älskar berättelser som väcker fantasin. Den är knäpp och ofta humoristisk. En fantastisk verklighetsflykt. Det skulle jag uppskatta. Hur är det med komedipoddar? Conan O'Brien behöver en vän är hysteriskt rolig. Conan intervjuar kändisar på ett lättsamt sätt. Det har jag hört talas om. Humor är ett bra sätt att varva ner efter en lång dag. Absolut. Skratt kan uppmuntra en avsevärt. Finns det några pedagogiska poddar du skulle rekommendera? TED Radio Hour är exceptionell. Den sammanställer olika TED-föredrag kring ett specifikt tema. Det är ett utmärkt sätt att få insikter från flera perspektiv i ett och samma avsnitt. Ja, teman varierar kraftigt. Det gör att innehållet håller sig fräscht och engagerande. Vad sägs om poddar som handlar om privatekonomi? The Dave Ramsey Show erbjuder praktiska råd om budgetering och skuldhantering. Det skulle vara fördelaktigt. Finansiell kunskap är avgörande för många människor. Håller med. Det ger lyssnare möjlighet att ta kontroll över sin ekonomi. Finns det några poddar som fokuserar på psykisk hälsa? Terapisamtal utforskar olika aspekter av psykisk hälsa och terapipraktiker. Det är viktigt. Att öppet diskutera psykisk hälsa minskar stigmatiseringen. Precis. Det uppmuntrar lyssnare att söka hjälp när det behövs. Hur tycker du att man ska välja en podcast till att börja med? Jag tror det beror på personliga intressen. Utforska olika genrer för att hitta det som resonerar.
Det är ett bra råd. Att hitta en passion leder ofta till djupare engagemang. Att återuppleva favoritavsnitt kan också ge nya insikter. Jag tycker det är sant. Det är fascinerande hur perspektiv kan förändras över tid. Visste du att poddar också kan förbättra språkinlärningen? Ja, det är en utmärkt poäng. De ger lyssnarna möjlighet att få ta del av verkliga samtal. Att lyssna på infödda talare förbättrar förståelse och uttal. Jag tror att det också hjälper att interagera med en mängd olika accenter. Absolut. Det förbereder eleverna för verkliga samtal. Jag är exalterad över att börja utforska dessa rekommendationer. Du kommer att gilla dem, Anna. De är både underhållande och lärorika. Tack för att du delar med dig av dina insikter, John. Jag uppskattar dina rekommendationer. Tack, Anna. Jag hoppas att du tycker om att lyssna på dessa poddar. Lektion 7. En värld av skapare av pedagogiskt innehåll. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du har en underbar dag. God eftermiddag, John. Jag mår bra, tack. Hur är det med dig? Jag mår bra. Jag har funderat på skapare av pedagogiskt innehåll på sistone. Det är ett intressant ämne. Jag följer flera kreatörer av just den anledningen. Jag med. Vilken typ av utbildningsinnehåll tycker du mest om? Jag tycker särskilt mycket om naturvetenskap och historia. Ämnena är fascinerande. Jag håller med. Att lära sig om olika kulturer och vetenskapliga upptäckter vidgar sinnet. Vilka är några av dina favoritskapare? Jag beundrar en skapare som heter C.C. Schov. De förklarar komplexa vetenskapliga ämnen tydligt. Jag har hört talas om dem. Deras videor gör vetenskap tillgänglig för alla. Precis. De presenterar information på ett engagerande sätt. Har du några favoriter? Ja, jag följer Kraftkurs. Deras kurser täcker olika ämnen på djupet. De gör ett utmärkt jobb med visuella hjälpmedel. Det förbättrar förståelsen. Jag tycker att deras stil är väldigt dynamisk och rolig. Det gör lärandet roligt. Hur ofta tittar du på deras videor? Jag försöker titta på minst en video varje vecka. Det hjälper mig att hålla mig informerad. Det är ett bra sätt att strukturera lärandet. Konsekvens är nyckeln. Ja, det är det. Jag uppskattar också hur de ofta tillhandahåller ytterligare resurser. Det är fördelaktigt. Kompletterande material kan fördjupa förståelsen av ämnet. Har du någonsin deltagit i diskussioner om deras innehåll online? Det har jag. Att samarbeta med andra förbättrar lärupplevelsen. Jag håller helt med. Att dela olika perspektiv berikar samtalet. Vad tycker du om livestreams eller frågestunder som leds av kreatörer? Jag tycker att de är väldigt engagerande. De möjliggör direkt interaktion med skaparen. Den personliga kontakten ger ett unikt skikt till den utbildningsmässiga upplevelsen. Det gör att lärandet känns mer personligt och relaterbart.
Tror du att skapare av utbildningsmaterial förändrar hur människor uppfattar lärande? Absolut. De gör lärandet tillgängligt och roligt och bryter ner traditionella barriärer. Det är en avgörande punkt. Utbildning behöver inte vara tråkig eller stel. Precis. Kreatörer använder kreativitet för att väcka nyfikenhet. Har du någonsin försökt tillämpa det du lärt dig av en skapare? Ja, jag experimenterar ofta med vetenskapliga experiment hemma baserat på videor. Det låter spännande. Att lära genom att göra är ett effektivt tillvägagångssätt. Det är det verkligen. Det gör teorier verklighetsförankrade. Vilket ämne lärde du dig om nyligen som fascinerade dig? Jag lärde mig nyligen om den mänskliga hjärnan. Den är så komplex och spännande. Hjärnan är verkligen ett underverk. Många skapare utforskar det ämnet på djupet. Jag uppskattar hur de förenklar så komplicerade ämnen för publiken. Tror du att det finns någon särskild åldersgrupp som drar mest nytta av dessa skapare? Jag tror att alla åldrar kan dra nytta av det, men yngre målgrupper är särskilt engagerade. Det är en giltig observation. Unga människor är ofta mer mottagliga för nya idéer. Ja, deras nyfikenhet driver dem att utforska olika ämnen. Vilka råd skulle du ge någon som vill börja följa pedagogiska kreatörer? Jag föreslår att du först letar efter ämnen som intresserar dig. Utforska sedan kreatörer inom det området. Utmärkta råd. Personliga intressen gör lärandet roligare. Dessutom rekommenderar jag att delta i diskussioner online. Det förbättrar upplevelsen. Mycket klokt. Att engagera sig i en gemenskap kan ge ytterligare insikter. Att lära av andras erfarenheter är ovärderligt. Jag tror att följa pedagogiska kreatörer verkligen kan förändra ens läranderesa. Jag håller med, John. Tack för detta berikande samtal om utbildning. Tack, Anna. Låt oss fortsätta utforska lärandets värld tillsammans. Lektion 8. Navigera grannskapskonflikter. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God eftermiddag, John. Jag mår ganska bra, tack. Hur är det med dig? Jag mår också bra. Jag ville diskutera ett känsligt ämne. Hur hanterar man konflikter med grannar? Det är ett viktigt ämne. Jag tror att kommunikation är nyckeln till att lösa konflikter. Jag håller med. Öppen dialog kan ofta förhindra missförstånd. Vilket tillvägagångssätt använder du? Jag föredrar att prata direkt med mina grannar. Jag tycker att det kan främja förståelse att ta itu med problem i lugn och ro. Det är en klok strategi. Har du någonsin stött på en specifik konflikt? Ja, jag hade en gång en oenighet om ljudnivåer. Det var ganska utmanande. Jag kan förstå det. Buller kan vara en betydande källa till spänningar bland grannar. Ja, visst. Jag kontaktade min granne och uttryckte mina farhågor. Hur reagerade de på dina farhågor? De var förvånansvärt förstående. Vi diskuterade frågan och kom överens.
Det är utmärkt att höra. Det verkar som att din metod fungerade bra. Ja, det förstärkte vikten av att ta itu med problem innan de eskalerar. Vilka råd skulle du ge till någon som är tveksam till att konfrontera en granne? Jag skulle rekommendera att börja med ett vänligt tillvägagångssätt. En positiv ton kan göra skillnad. Det låter som ovärderliga råd. Att skapa en god relation är avgörande. Absolut. Det hjälper till att bygga en grund för framtida interaktioner. Har du någonsin sökt medling i en konflikt? Jag har inte det, men jag har hört att det kan vara väldigt effektivt. Medling erbjuder ett neutralt perspektiv, eller hur? Ja, det gör det möjligt för båda parter att uttrycka sina åsikter utan att det eskalerar. Vad händer i situationer där konflikten kvarstår trots ansträngningar att lösa den? Om konflikten fortsätter anser jag att det är viktigt att sätta tydliga gränser. Att sätta gränser är viktigt för att upprätthålla fred. Precis. Detta kan förhindra att framtida konflikter uppstår. Hur ställer du dig till att involvera myndigheter i granntvister? Jag tycker att det borde vara en sista utväg. Det kan anstränga relationer ytterligare. Det är en giltig poäng. Myndigheter kanske inte alltid förstår nyanserna i grannrelationer. Jag håller med. Människor borde först försöka lösa konflikter sinsemellan. Vilka egenskaper anser du vara viktiga när man hanterar konflikter? Tålamod och empati är avgörande. Att förstå andras perspektiv hjälper oerhört mycket. Ja, empati främjar kontakt och förståelse. Har du haft några konflikter med grannar som du hanterat väl? Jag hade en gång en oenighet om gemensamma utrymmen. Jag föreslog ett schema för användningen. Det är en praktisk lösning. Höll din granne med på det? Det gjorde det. Det ledde till en mer harmonisk livssituation. Det är uppmuntrande. Samarbete kan leda till bättre resultat för alla inblandade. Jag uppskattar ditt perspektiv, Anna. Tänk om en granne är samarbetsovillig. I sådana fall skulle jag fortsätta att vara artig men bestämd. Att sätta förväntningar är viktigt. Det låter som ett förnuftigt tillvägagångssätt. Konsekvens är nyckeln. Ja, visst. Det kan så småningom leda till förbättrade relationer. Vad tror du händer om konflikter förblir lösta? Olösta konflikter kan leda till fiendskap och spänningar med tiden. Det är olyckligt. Öppen dialog är avgörande för att förhindra sådana situationer. Jag hoppas att fler människor kommer att lära sig att kommunicera effektivt med sina grannar. Det skulle säkerligen leda till starkare samhällen. Tack för denna givande diskussion, John. Tack, Anna. Låt oss fortsätta främja förståelse i våra grannskap.